så har vi en tändkula här borta. Måste vi gå och lyssna på. Hörrni, njutbart. Ska jag vara tyst. Ja, det är inte många varv i minuten. Jävla gasar det på lite. Ja, det är 800. 800. Hur långt får du ner den? God kväll, god kväll. Vi har fått fin besök. Tummen är kommit. Toodaloo! Nu ska vi grilla. Och så har vi fått en spelman. Oj, jävlar. Bum bum. Ja. Så här har vi det. När vi har det som sämst, ja. Ja, då har vi så här. Ni måste vända kurven. Är det så? Ja. Ja, då får du...